Vi tar en inledning med tränarna först och så får vi ställa frågor sen. Så inleder gästerna. Tack. Ja, vi kom hit med 6 matcher på bortaplan och 1 seger och 5 förluster. Vår plan är att försöka vända den trenden. Och det gör man inte genom att vinna med 7-0 borta mot Varberg. Utan vi kommer hit med en ödmjuk inställning att försöka spela en match som avgörs på ja, kanske lite små marginaler någon gång. Sådär. Utan ett säkert sätt att lira matchen och vet att Varberg har gjort 5 jävligt starka matcher och vi känner viss ödmjukhet inför matchen och vill ta väldigt lite risker. Jag känner mig bekväm med att det slutar 0-0 och vi tar en 20 poäng som är viktig för oss. Kanske vänder en trend och ja, kan leva vidare med det. Vi visste om att det skulle bli en ganska tillknäppt match. Det är inte alltid ett aggressivt och högt försvarsspel. Fredigt och tufft och rakt anfallsspel alla gånger från deras sida. Då får vi spela och ta lite sedan dit vi kommer också. Vi lär oss hela tiden. Vi känner oss ändå till fred. Ibland som tränare får man ta det på det sättet. Tack. Ja, vi börjar med matchen här så får man ju... Jag tycker att vi är drivande laget och vi framåt skapar mer än vad Trelleborg gör. Man ser avsluten 11-1 så tänker man att vi kanske borde fått dit 1-0 i den här matchen och så vunnit den. För det var, som Patrik säger också, kanske inne på det. Många slitna spelare är trötta och vi är nere på... Vi har bara 4 avbytare, utespelare på avbytarbänken idag till exempel. Så det är ett slitet Varberg ändå. Men 5 raka seger innan det här skapet. Vi har självförtroende i spelet och tycker att vi spelar en bra fotboll men det är ändå dominerande i matchen. Och vi vill ändå framåt hela tiden och vill hitta på någonting. Sen kanske vi inte har kvaliteten fullt ut och anpassar idag för att skapa jättemycket stora chanser. Men mycket halvchanser, Kronan skott och ribban det sista, mycket lägen på fasta situationer i andra halvlek. Så att jag är nöjd med prestationen. Kinnan jobbar hårt. Kalle utmanar mål mycket från sin vänstersida och tillsammans med Dias Andersson spelar de sig loss många gånger där. Och det är något vi har pratat om innan och som funkar väldigt bra förutom att vi inte gör mål i matchen. Så att, och det är roligt att se vårt Bankis göra debut. Erik Nilsson blir stabila som högerback. Och vi är bra, vi jobbar en bra försvarsspel där. Anton Lindberg för Asp också håller hög klass vecka ut och vecka in just nu. Så att, nu tar vi ledigt en vecka, jag tror laget behöver det. Få tillbaka lite fler spelare på träning och hoppas att Nyström och Ivan Näsberg med när serien drar igång igen och Thomas Drago också. Så att, då är vi lite bredare trupp och det tror jag vi behöver. Det är tufft att... Veckan, 2 sista veckans träning har varit med väldigt få spelare ute på egentligen. Så att vi behöver höja det när vi behöver vecka ledigt och så ladda batterierna igen. Så kommer vi igen förhoppningsvis ännu starkare i höst. Men vi är väldigt nöjda med den vårsäsongen och den sista halvan på den har varit fantastisk från våran sida poängmässigt. Med 5 raka segrar här, det är otroligt bra. Vi visste att det var tuffa motståndare i början och kanske lite mer enklare motstånd på slutet. Plus att formen har infunnit sig hos flera av spelarna och vi har jobbat på tålmodigt hela dagen. Så har vi blivit bättre och bättre. 15 matcher kvar, halvtid bara, men vi ska göra en ännu bättre höst i förhoppningen från min sida. Det ska jag möta. Trevliga Trelleborg. Många gamla känner det. Det är bra. Bra på det. Kämpa med det. Tack. Frågor på det? Nej. Då så. Tackar vi för idag. Ja, då så. Ja.